Gunnel från Ullared här, och jag vill bara säga att idag har jag varit på Ullared och firat nationaldagen med Marita, och det har varit så fint faktiskt. Det har varit väldigt fint. Vi har handlat billiga punschpraliner och de var så fina, de var färsk. Sen gick vi runt där och tittade, och då vi lyssnade på musik, och de hade gjort så fint där på Ullared med blommor och ljus och limpa. Men sen tvingar Marita i mig, hon tvingar i mig sånt där rassel, åh fy fan. Men jag blir så jävla förbannad på henne, jag blir förbannad. Hon skulle poppa popcorn och hon höll på att skrämma hjärtslag på mig, jag blev förbannad. Men de hade gjort så fint med blommor och ljus och limpa. De var goda, de där punschpraninerna, de var färsk. Men det var en väldigt fin nationaldag, jag var glad att vi inte var i Stockholm där de alla fina damerna går runt och håller på. De här fina damerna i Stockholm, de jäkla nollotterna som håller på, jävla nollotter, det var det, jävla nollotter. Nu ska jag och Marita kolla på film och det ska bli så fint tycker jag. Vi ska titta på Barnen från Frostbyfället och det är så sorglig film, jag bara griner, jag bara tänker på. Marita!